kära tittare och lyssnare, KHK här tillbaka. Den här gången med en av våra gamla hjältar, nummer 87, Sebastian Arvidsson. Välkommen Sebbe. Tack ska du ha. Hur känns det att stå utanför fel sida av rinken, om vi säger så? Ja, det är roligt att kolla på en hockeymatch för en gångs skull. Men man har gärna varit på isen med en sån här match. Vad tror du om dagens föreställning? Jag tror att KHK vinner ganska klart till slut, men jag tror det kommer bli en jämn match till att börja med. Jag tror KHK kommer vinna rätt mycket på sin rutin och har många spelare som har varit med ett tag. Tror du att det kommer bli mycket krigande? Ja, det känns som det. Kallingen har spelat rätt tufft på första säsongen hos oss, och då, jag tror det kommer bli rätt bra krig. I alla fall de första två perioderna, om inte KHK drar iväg sen till tredje. Du har ju spelat i båda föreningarna. Vad har du i ditt hjärta, Sebbe? Ja, mitt hjärta är väl Tingsryd, tror jag, om jag ska vara helt ärlig. Men jag gillar båda föreningarna jävligt mycket. Så du hoppas på ett återstart då kanske? Ja, både ja och nej. Det var roligt att se en jämn match samtidigt som jag tror att KHK kommer vinna. Tackar så jättemycket Sebbe och önskar dig lycka till i din fortsatta hockeykarriär. Tack ska du ha.